Det är köttmur framför. Ja, det är hårt på första stolpen här, va? Jake McQuire. Oj, ja, den är bra slagen! Oj, mål för United! Är own goal, eller? Måste ta på ett jävla ben, va? Måste ta på ett jävla ben. Väldigt bra slagen hörna av Linus Sandqvist. Ja. Får boll långt ifrån, som man löser det jättebra ändå. Och lägger på djupet på Isak Roja som kommer för upp och skickar den i mål! Över Tobias Johansson. Ah, står den på så bra sida så är det inte sant. Men det är jättebra löpning av Isak Rojas. Bra avslut med. Claes Nyman lägger på Ludegran. Ludegran. Bra inlägg och målet! Yeah! Otroligt vilket mål! Timothy McNeil är det som trycker dit den. Oj, oj, oj.